Välkommen till Nördloppis. Mitt namn är Thomas Pettersson. Det här är Nördloppis med Nördevents. Nördloppis är en nischad loppis där folk med fördjupade intressen inom olika områden såsom spel, film och serier kan hitta saker som intresserar dem och bli av med saker som de tycker ligger och samlar damm. Jag heter Martin och jag är samlare av framförallt 80-talsleksaker. Nu står jag här och säljer lite saker som jag själv har sprungit på under mina loppisräder och bland annat sånt som jag har köpt på mig och insett att jag inte får plats med. Det här är nog det mest sällsynta jag har med mig idag. Det är en byggsats av Millennium Falcon från 1984. Alltså det här är ju min barndom. Jag kan fortfarande komma ihåg när jag såg första filmen på kanal 1 när den visades. Sen är det konstigt nog ingenting som jag samlar på just nu själv, Star Wars, utan jag håller mig till He-Man och sådana andra prylar från 80-talet. Det här är He-Man på hans Battle Cap. Det här har jag växt upp med. Och det här är väldigt nostalgiskt för de flesta som var små under 80-talet. Anna Karlsson. Jag säljer pärlplattor som jag gör själv. Vi har magneter, nyckelringar, underlägg, halsband, örhängen, armband och sen har jag faktiskt bara gjort drömfångare. Det är ett väldigt terapeutiskt jobb och väldigt bra rehabiliteringsjobb. Jag fick nämligen en stroke för 3 år sedan i hjärnan och har rehabiliterats tillbaka till samhället. Så det är en 3D-låda från Super Mario. Sparbössa som dubblerar som nattlampa. Förra marknaden så var det en tjej som köpte i bröllopspresent till sina vänner som gillade Star Wars. Så köpte hon en Star Wars-ram helt enkelt. Hej, min namn är Stefan Olsson. Jag säljer rollspelsböcker, jag säljer figurer, samlarsaker och även lite brädspel här idag. Mycket gamla ungdomssynder. Jag är född på 70-talet. Och då var det ju det här, antingen var man sportfåne eller så spelade man rollspel och brädspel. Så mycket sånt man själv har samlat på sig genom tiderna och även lite sånt som man har försökt prova på med barnen som de inte uppskattade, så man får gå vidare. Det här är ju en av böckerna till Dungeons & Dragons, Advanced Dungeons & Dragons. Kom ju redan på 70-talet i USA. Det är väl ett av rollspelens moder skulle jag vilja säga. Efter de som la grunden till rollspelande överhuvudtaget i världen skulle jag säga, inte bara i Sverige. 80 är den trycks, Sverige är andra utgåvan kan man säga. Dyrast, det blir nog något av de här lite äldre brädspelen som inte är i produktion längre. Det har kommit nya utgåvor men de gamla utgåvorna är ju fortfarande väldigt eftertraktade. Detta är då Blood Bowl, amerikansk fotboll i fantasymiljö. Orcher, alver, människor, dvärgar, allting. Man bygger sitt lag med att ta poäng och så gäller det att försöka spela amerikansk fotboll. Fast det går oftast ut på att man slår ut motståndarlaget i olika våldsamma former. Favoritgrejen blir väl det man själv har fastnat för, det man stannar på. Själv är jag ju gammal Star Wars-fan så att ha en liten ATST stående på bordet är aldrig fel. Nördämnen och nördintresset i allmänhet ökar och folk vågar kliva fram med att de spelar dataspel eller läser serietidningar. Och det uppmärksammas på ett helt nytt sätt än vad jag har gjort tidigare. Men människor som tidigare skäms över vissa intressen kommer nu fram och syns öppet. En nörd, enligt mina ord, är en person med fördjupning i särskilda intressen och vanligtvis då populärkultur. Oftast inom serietidningar eller filmer. Man kan tycka om superhjältar eller My Little Pony eller dylikt, och man fördjupar sig till den graden att det blir en del av ditt liv. Att det är en del av vem du är.